Vad ska man tro på, tro på, tro på här som Thomas Di Leva sjöng i unga tiden. I andlighet i allmänhet och man skulle nog kunna säga religion i synnerhet så har begreppet tro en stark innebörd. Ibland med negativa konnotationer från framförallt människor utifrån den trosföreställningen. Men också, skulle jag säga, rätt och riktigt på, på många sätt, för åtminstone blind tro är ju, kan vara ganska oskönt, kan vara ganska problematiskt ibland, när man ska säga. Inget fel om man inte skadar andra, men fundamentalism har eh, historiskt eh, gjort en del grejer som inte, är, eh, inte varit så bra. Så där, det jag gillar med mystik, som jag brukar prata om, eller det begreppet jag använder, som många använder, förutom jag då, också handlar om någonting annat då. Det handlar inte om tro. Det handlar inte om att, ja, ändå tro på någonting eller ta någonting för givet, utan det hörde Richard Rohr- en kristen mystiker, prata om häromdagen. Att just det är det utmärkande draget för mystik. Kanske måste definiera mystik också, men ett sätt att säga det på är att det handlar om direkta upplevelser. Någonting som vi kan erfara, er, vad heter det, ja, empiri, som man säger i fina ord, Någonting som är direkt erfarenhet för oss. Vi kan undersöka det vi kan testa det. Testat här är kommer dra mig till minnes också Buddha som sägs ha sagt att tro inte på det jag säger utan testa själva, undersök själva. Och metoden är ju meditation då i princip alla traditioner. Det liknar, det inte helt olikt den vetenskapliga metoden. Där finns det också en metod om Ja, men om man testar en, ett nytt, en ny substans så kan man göra ett sånt här randomiserat kontrollerat experiment. Man ger en grupp eh, placebo och sockerpiller, man ger en annan grupp eh, den aktiva substansen. Man randomiserar personerna till eh, grupperna och eh, ser man en skillnad där och det statistiskt går ut i tillräckligt många som haft den skillnaden. Eh, när man ser den förändringen åt det ena eller andra hållet så antar man att om sannolikheten för att den skillnaden uppstått är mindre än ja men, 5% 0,05% 1 av 20 så säger man att vi tror då, det, vi vet inte, kan man inte säga, men vi tror att det här eh, har hänt på grund av den här aktiva substansen då. Eh, för vi har räknat på det statistiskt och eh, det är så här vi ja, beräknar när vi säger att vi tror på någonting. Andra sätt man kan undersöka saker är ju att man tittar på det i mikroskop, undersöker saker. Vi kan titta som Darwin gjorde med evolutionen, tittade på organismer och åkte runt och drog slutsatser och sådant. Vi kan titta saker i kikare, titta på himlakroppar och sådant, undersöka och göra beräkningar och sånt och komma fram till saker om världen, om den fysiska yttre exteriöra världen som det allt som oftast handlar om. Det går ju såklart att göra studier på som här med om man tar någon medicin, någon psykiatrisk medicin exempelvis, så kan ju symptomen man tittar på vara själv eller upplevda då. Så då har vi människor som beskriver symptom för symptomförbättring eller symptomförsämring eh, i olika utsträckning då och så, som kan ha skiftat av att de fått den här substansen då. Och vad som är intressant med insidan av det här är ju att på insidan så har vi känslor medvetande, upplevelser och så vidare. De grejerna kan vi inte bevisa. Vi säger att vi tror på dem för att inte för att vi kan bevisa dem. Vi kan ju bevisa att vi har det, olika typer av signalsubstanser och kemiska reaktioner i hjärnan som korrelerar med att någon säger att de känner en viss känsla. Men det är ju inte känslan i sig. Det är bara en, en korrelation med någonting biologiskt som händer i kroppen. Men den inre upplevelsen av exempelvis kärlek kan vi inte se. Vi kan inte hitta den. Om jag säger jag älskar dig så kan vi inte och du säger ja, men är det sant verkligen? Bevisa det. Då kan jag göra det i handlingar kanske, men det är inte. Vissa kanske skulle ta det som bevis, men det är inte kärlek. Det är inte den känslan jag känner. Jag kan inte bevisa den. Så om metoden är meditation så är beviset eller Ja, beviset för eller den, den empirin eller den, den datan vi får, någonting som uppstår, uppkommer i vårt eget medvetande, vårt eget individuella medvetande, likt hur allt annat som vi tycker är viktigt i livet uppstår generellt i vårt eget medvetande. Om det så är hur vi känner för någon, vi tänker om något, vad som vi upplever meningsfullt, det är det som guidar oss i vår, vår vardag vår egen inre upplevelse som är såklart högst verklig och högst viktig. Det är klart att exteriöra saker kan vara viktiga för oss också, som ja men, partner, barn, ägodelar och sådant. Men varför är de viktiga? Jo, mycket för att vi känner mycket för dem och den känslan för dem finns inte i den exteriöra världen. Den finns bara i vårt eget medvetande, men vi anser att det är sant. På samma sätt, då, så de här metoden meditation ger oss data då. I det här fallet om vi pratar mystik och um, den typen av andlighet som har med uppvaknande, upplysning, theosis nirvana, fana, kanske satori, that passes, understanding att göra. Också saker som händer på insidan, likt våra känslor, tankar och så vidare. Det är den datan vi får. Men det är ändå ett typ av experiment, likt hur man tittar i mikroskopet, så tittar vi på oss själva ungefär. Vi, vi blickar inåt, vi använder vår uppmärksamhet. Vi gör en meditationspraktik, räknar andetagen, gör ett mantra, ställer oss frågan vem är jag, vad är det här? Vad är medvetandet egentligen? Vi kan inte stå utanför det. Det här viktigaste, som det som vi är, som traditionerna säger vi är, som alltid med oss, som vi inte kan se, som vi inte kan ta på, som vi inte kan stå utanför. Vad är det för någonting? Så när vi riktar uppmärksamheten mot det, säger traditionerna, när vi är fullt här, när vi är fullt där i The Power of Now, The Power of, of Now, som Eckartolle pratar om, nuets kraft. Vi står i det, vi gör meditationer om och om igen under lång, lång tid. Då får vi någon typ av data ibland. Det kan vara för ett ögonblick, det kan vara länge tid, det kan vara stora typer av uppvaknanden som man kan läsa om i böcker. Allt är data, då, eller information eller upplevelser, hur man nu vill tänka kring det, som vi sedan kan bedöma. Tror jag på det här eller inte? Känns det som att det här är sant? Vad många säger är ju. Ja, men Likt hur många människor, när de har sådana här nära döden upplevelser, säger eller andra typer av andliga upplevelser, att det känns, om vi tar psykedelisk assisterad psykoterapi som ett exempel så säger ju majoritet där att upplevelsen de hade då var en av de tre mest, ungefär vad de brukar skratta, tre mest meningsfulla upplevelser de någonsin haft i hela sitt liv. På samma sätt pratar folk som har andliga uppvaknanden också om att det är någonting djupt, djupt meningsfullt för dem och sant sant på ett sätt som ibland går bortom det vi kan beskriva och förstå. Det, det, igen då hamnar ju den här dimensionen av varat där vi inte kan bevisa saker. Än mindre när det är någonting som vi inte delar med andra. Konsensusverkligheten av kärlek är ju allestädes närvaro, Alla, Det är ingen som ifrågasätter någon som säger jag är kär i någon eller jag älskar någon eller jag är arg på någon eller jag är glad eller jag, de här grejerna som alla människor till vardags känner mer eller mindre, eller åtminstone tror att de känslorna, upplevelserna finns. Men när någon säger jag har varit igenom ett uppvaknande, ett andligt uppvaknande, säger folk vad är det för konstiga grejer du tror på eller tror du är det psykotiskt eller vad det är för någonting. För det finns inte konsensusverkligheten på samma sätt. Det finns det vissa communities, det finns det vissa traditioner, det finns det vissa mer i vissa länder och kulturer och sådär. Men om vi tar Sverige är det inte så, exempelvis. Så vad är min poäng med det? Ja, poängen är bara att eftersom Sverige är ett sekulärt land och de som lyssnar på det här antagligen befinner sig där eller på något sätt måste förstå det språket i alla fall, så gillar jag ingången i att det är meditation och mystik. Även om det låter mystiskt så är det egentligen motsatsen. Det är inte mystiskt. Det är mystiskt såklart på att det kan bli, vad ska man säga, omvälvande att vakna upp och de här grejerna, att världen vänds i någon mening. Men det är inte mystiskt på så sätt att det, det handlar inte om konstigheter, tro framförallt utan att det handlar om direkta upplevelser, direkt erfarenhet, empiri som man pratar om ibland i forskning och vetenskap och så direkta erfarenheter av någonting som går att få med en viss typ av metod. Metoden är ändå meditation eller något liknande. Sen får man data och sen får man utvärdera det. Säg om man tror på eller inte. Vad majoriteten människor säger som gått igenom den typen av saker det här är ändå att det är djupt meningsfullt och eh, spelar egentligen inte så stor roll om det är sant eller inte. Vad det är sant? Vad det är? Vad betyder det överhuvudtaget? Det de säger är att det var som att vakna ur en dröm, exempelvis. Drömmen av identifikation med jaget. Identifikationen med självet, det narrativa självet, de självuppfyllande tankarna. Och det vaknar de uppifrån. Och inser att det var som en jobbig dröm, ungefär. Det finns olika sätt att beskriva det på. Olika traditioner beskriver på olika sätt olika människor likt hur de upplever kärlek på olika sätt. Pratar ju om kärlek som om det är en sak, men då skulle man fråga hundra personer? Trots att det här är något så vanligt som alla möjliga människor kan prata med. Det finns tusentals böcker skrivna om det. Alla tänker att de vet vad det är, men om man skulle fråga hundra personer så skulle man få väldigt olika, delvis överlappande, men också olika beskrivningar av det. På samma sätt det är det såklart med uppvaknande upplysning till oss moksha. Olika namn, olika traditioner beskrivs olika olika traditioner och beskrivs olika olika individer också. Och det är för att det upplevs olika. Men det är ändå poängen är helt enkelt att du behöver inte tro på det som vad heter det? <tryckligt> Dallala, vad skulle jag säga? Thomas Dilemma brukar säga vad ska man tro på, tro på, tro på här? Ingenting, säger de här traditionerna. Det gillar jag också. Du behöver inte tro på någonting. Men känner du dig manad så finns det möjlighet att undersöka det. Ta någon meditationsmetod och sitt med den. Fortsätt med den praktiken. Vill du inte göra längre så sluta. Vill du göra något annat så gör det. Vill du inte göra någonting alls så gör det. Spelar liksom ingen roll. Men att det finns någonting där. Jag minns, Jag att tänka på en en författare som heter Kan Wilber, jag kommer ihåg att han beskrev att eh, han blev så arg när han läste den första boken han kom över när han var i 20-årsåldern eh, om Uppvaknande upplysning, eller sen Ultimat sanning, ungefär som någon bok eller vad det var. Och han sa, varför har ingen berättat det här för mig? Varför får ingen reda på det här? Varför får, eller några får reda på, mig. för han, han, har, han har pluggat, eh, varit jätteduktig i skolan, Jättesmart. Läst alla böcker som finns. Gått, gått, gått vidare till universitetet. Börjat plugga där. Men ingen har under alla de här 20 åren berättat att det här med uppvaknande finns. Den här en ultimat typ av sanning eller en djupt omvälvande upplevelse som människor kan få för att finna sanningen då, ändå med stort S eller självet med stort S eller finna en gud om man så vill, men då börjar vi toucha på tro igen. Varför får man inte reda på det? Varför fick jag inte reda på det tidigare, tyckte han. Men det börjar bli mer vanligt, tänker jag. Man ser det mer och mer. Och ja, det är någonting som är väl värt att utforska, tycker jag i alla fall. Tack!